Marcelo. Men jag har lett om många kontrakt. Få öppna till vad heter det? Attack. Kom igen, finta. Har ni glömt bort low kicks? Så fort någon försöker komma in där, vi måste köra en low kick. Bam, får han nu balans. Får nu balans, då är han öppen för några slag och spark. Bra, nu. Bakbenet, kom igen.